Jag ska beräkna det här utan min räknare. Och I a-uppgiften så skriver jag ett stort bråkstreck så här. Vi kan göra det lite snyggare här. Se jag får till det. så där Och så skriver jag alla täljare multiplicerat med varandra för tre. Det är ju detsamma som tre endelar. Så jag får två multiplicerat med tre multiplicerat med fem. Och så multiplicerar jag alla nämnare med varandra. 15 multiplicerat med 1 multiplicerat med 6. Och eftersom att jag ska räkna det här utan räknedosa så måste jag se om jag kan förenkla det här lite grann. Och jag ser att 2 och 6 är jämna tal så 2 delat med 2 det går en gång. Och 6 delat med 2 det går tre gånger. Sedan ser jag 3 och 3 här, så 3 delat med 3, det går en gång. Och 3 delat med 3, det går en gång. Sådär. Sen ser jag 15 och 5 fem här. 15 delat med 5, det går tre gånger. Och 5 delat med 5, det går en gång. Så vad har jag kvar här då? Jo, 1 gånger 1 gånger 1, det är ju 1. 3 gånger 1 gånger 1, det är ju 3. Så resultatet av beräkningen i A, det är en tredjedel.